God morgon. Jag landade precis i Finland. Och jag är här för att jag ska träna parkour över helgen. Så det blir kul. Nu har jag hittat skåningarna. Kör den. Ja, drej, fick det Pulitzer. Drej. Oj! Yeah. Oh,
Push. Moi. Moi. Tim, vad händer nu? Hä? Vad händer nu? Nu drar. Nu ska vi hoppa på ett ben till bussen. Hej, sit back. Hej då.